välslagen. Han är nästan alltid välslagen. Och nu kommer ett kort. Nej, men det är ett rött kort. Vad hände? Vad gjorde Måns Karlsson? Kristoffer Karlsson som är domare tvekade inte en sekund. Han drog efter röda kortet i bakfickan. Är det... Det var väl Måns Karlsson, eller var det, är det Hallingström? Det är Hallingström som för diskussionen, men det kan ju vara för att han är lagkapten. Jag har inte uppfattat situationen. Då tittar vi. Ja, det är Måns Karlsson som är förbaskad på Paulinho. Och beter sig helt vansinnigt i den där situationen när han går in med armbågen. Sen hur allvarligt det är ju helt onödigt. Och Paulinho är inte i närheten av bollen. Jag vet inte vad han tänker på Måns Karlsson.